Hur ska jag kunna säga något vid din kan lägga era vers i klint? Säkert skit innan jag klickat vet du är bäst på beat. Här kom ni, här står jag van vid att inte få skina klart till så andra kan skriva vad de vill. Det här är min verklighet. Alla dessa texter jag rappar så sjuka tankar bakom skriften så knappt häften har fattat. Vilken efter skit i resten är knappast någon del kvar som fattar vad det är bra. Jag lackar för spel snart. Men ingen bryr sig om min väderrapport. Så länge de kickat på äckelbit som kärlek och sånt. Så länge de kickat så tänker ni så här men förstå. Ni var jag snett på det verkar bli värde för varje år grabben. Checka med din teknik. En viss lyrik tar ett simpel beat. Förvandlar det dystert liv till hysteri. Med en touch av mitt magiska flow. Som är det enda som kan rädda era tragiska show. Jag menar mycket fan det faktiskt dags. Och rensa vissa av er fans från min arbetsplats. Jag menar allting som jag lagt. Jag känner inte det finns konkurrens i denna bransch. Jag menar mycket fan det faktiskt dags. Och rensa vissa av er fans från min arbetsplats. Jag menar allting som jag lagt. Jag känner inte det finns konkurrens i denna bransch. Det är inget man kan plugga till finns gott om dem alltid. Jag är konstant bättre som om jag gjort en doktorsavhandling. Känns som jag har en massa högskolepoäng. Och alla andra bara fastnar typ i förskolan jämt. Det känns ensam på toppen av stigen. Inte många kickar flest av och chockar publiken. Och jag ångrar faktiskt stenbart. Jag har alltid haft bil. Det är mycket ballare och visa vad de andra kan bli. Karriärstegen den bär en och det är jag. Barriären kräver jag tvärs över men är färskrad. Sevet för långt för att hinna med meriter som jag gjort. För jag hittar att till något nytt att skryta om. Så vitt och dom återgärder så får det här smed. Och försök att hinna med min ifärdas åt fel håll. Överröstar allt ni gjort med den enkelt snippet. När Milky kör igång jag upsar, ja då får ni kicka. Jag menar mycket fan det faktiskt dags. Och rensa vissa av er fans från min arbetsplats. Jag menar allting som jag lagt. Jag känner inte det finns konkurrens i denna bransch. Jag menar mycket fan det faktiskt dags. Och rensa vissa av er fans från min arbetsplats. Jag menar allting som jag lagt. Jag känner inte det finns konkurrens i denna bransch. Har alltid känt det inifrån att jag aldrig velat använda rap som källa till att bli en flickidol. Men de hatar att jag är urartad. De vill ha en hand i mitt arsle, styra min käft och få mig buktala. Jag vill inte rulla med det, de vill att jag dummar ner mig. Göra bajsmusik för att få små kids och sjunga med mig. Förlora mig självrespekt genom att skriva en enkel text. Fast någon med sämre tänk ska känna viben som ett sms. Jag underskattas för jag har ett pismärke. Men de vet inte att under skinnet på Chucky bor en krigshjälte som är på bristgränsen. Han skickar karriärer ut i minfältet. Det ni säger till dem att deras steg borde stas varsamt. Om de inte vill att hela gamet förvandlas till en gravplats. För när jag ber er hålla käft är det inte läge att prata. Jag gjort om varenda fakta som har steppat upp till avfall.